Det var för sent när du och jag började tala med varann. Vi hade använt tystnaden i en kamp som ingen vann. Det fanns för många frågetecken som aldrig rätats ut. Och alla ord vi inte sagt hann i fatt oss till slut. Att finna lägenhet åt dig var inget stort besvär. Mot att få barnen att förstå att du inte bodde här. De trodde inte på mig förrän de såg garderoben tom. Det var jag som stod och tog emot deras blick som var en dom. Att dela möbler går väl an och hos skulder kvittas fort. Men hur gör man med minnena? Ska man klippa sönder kort? Vi körde fast bland skivorna och bland presenter som vi fått. Och när jag ville ge dig allt hade du visst redan gått. I somras skulle vi ha rest till Italien någonstans. Vi tänkte flytta ut från stan så fort vi fick en chans. Och bilen som vi skulle bytt är numera mitt problem. Och en dubbelsäng för en person är mer rädslig än bekväm. Nu kan jag deklarera själv, jag har lärt mig byta däck. På jobbet går det riktigt bra och min maka tar är väck. Det blev så mycket krafter kvar när alla gräl tog slut. Men varför verkar kvällarna mycket längre än förut? Nu har vi byggt oss bit för bit, nya liv i nya hem. Men det kan verka länge än, i en sitt pris, men vem är det som